Hallå där ute i YouTube. Det är jag som är glad och sur, för att jag kan vara glad och sur. Välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av Pokémon Emerald. I förra avsnittet så mötte vi en massa tränare och låste upp ställena där man kan fånga de olika medlemmarna ur Reggie-trion. Och jag har tänkt på en sak. Det finns ärligt talat ingen mening för mig att fånga dem. Så jag kommer bara döda dem helt enkelt. För jag har insett en sak. Alla let's players bara, åh, jag ska nog fånga dem. Bara för att visa att jag kan. Men alltså jag orkar inte. Jag känner att det är bara slöseri med tid. För att vissa legendariska är typ omöjliga att fånga i princip. Man måste typ kasta 50-11 ultrabollar eller något sånt så... Nej, det är bara drygt. Och vad är det för mening med att fånga något om man inte ska använda det? Okej, nu ska vi se vilken det här var. Experiment. Okej, nej, det var inte den här. Är det den här då? Nej, vänta. Då vet jag nog vilken det är. Aha! Boom! Från mitten, två steg åt, eller från härifrån så två steg till vänster och två steg ner. Och sen använd Rock Smash. Och nu kan vi möta Reggie Rock. Haha. Rock Cock. Och varför inte döda dem liksom? Vi får ju gratis experience. Men by the way, lyssna på musiken som kommer nu för den är awesome. Så fantastisk. Jag vet inte, jag älskar den här musiken. Inte bara för att själva låten är bra, utan för att den passar så perfekt ihop med Pokémonen som låten tillhör. Superpower är en jättekraftig fighting-type attack. Som sänker användarens attack och defense. Så ja, den är stark men den har ju sin nackdel. Ska jag försöka fånga den? Nej, det är seriöst ingen mening. Och ja, de Reggie-trion är på nivå 40. Så ja. Det var Reggie Rock. Då fortsätter vi till nästa. Vilken ska jag ta då? Låt oss... Ska bara hela lite för snabbt först. Oops. Jag vet att det är här någonstans. Här uppe. Här har vi det. Och jag tror att det är den här då man måste gå ett varv runt så här. Löjligt. Perfekt. Gå ett varv runt så och sen öppnas det. Och här har vi Reggie Ice helt enkelt. Jag kom på det att jag nämnde inte så mycket om Reggie Rock. Reggie Rock är uppenbarligen en rock-type.
Och alltså när det gäller attackerna så alla tre Reggie-trion har exakt samma moveset med, förutom en attack som skiljer. De har, alla tre har Ancient Power, Super Power och en attack till som jag inte kommer ihåg just nu vilken det är. Och sen den fjärde attacken skiljer sig åt. Regirock har Rock Throw, Regice har Icy Wind och Registeel har Metal Claw. Så deras moveset skiljer sig typ inte alls, ungefär. Så att säga Ancient Power, Super Power och... jag tror det är Curse också faktiskt. Om jag inte har fel för mig. Regice and Ice Type, duh! Men ja, där var Regice. Sticker vi till nästa och sista. Damn it. Problemet med speed up, lite svårt att styra ibland. Som sagt, lite svårt att styra ibland. Och här är nästa. Och förresten, om ni undrar vad alla de här punkterna är, så är det faktiskt ord, men de står i braille, vilket är skrift för blinda. För det meningen att de blinda ska känna var, vilka punkter som sticker upp och kan på så sätt läsa inom citattecken vad det står. Här ska man bara ställa sig i mitten av flash, kanske. Har jag för mig? Jajamän. Och här har vi Registeel faktiskt. Det som är Registeel är en steel type. Men det finns faktiskt något intressant med Registeel. Och det är att i någon version av, jag minns inte om det var Ruby, Sapphire eller Emerald, men något av det. Och jag för mig att det var i den japanska versionen. Så de var tvungna att ändra hans sprite när den skulle över hit till Europa och USA. Därför är att i den japanska spriten så gjorde den helt enkelt en Hitler-hälsning. Alltså, den stod verkligen precis som Heil Hitler. Om jag lyckas hitta en bild på det så syns den på er skärm nu. Och om jag inte hittar en bild så blir det pinsamt där. Nåväl. Ser ni hur bulky Reggie-trion är? De är inte så mycket, alltså, de är inte direkt Pokémon som attackerar, de är mer så här bulky och kan ta smällar och sånt. Men ja, det var Reggie-trion. Nice. Very nice. Och ja. Nu ska jag tänka. Jaha, då tar vi oss väl till Evergrande City då. Haha, är ni redo för det? Är ni redo för ligan? Är ni säkra? Är ni redo för Victory Road? Det är inte jag, men vi kör ändå. Magneton, kom tillbaks till mig. Problemet med Victory Road, det är att jag kan typ bara ha med mig halva teamet ungefär. För att
Det här är en sån Victory Road då man måste använda så sjukt många HMs. Åh. Vad trött man blir. Okej, kan jag inte halva timmet försvinna, men jag måste typ plocka bort två lagkamrater ur laget ungefär. Det som är skönt är att jag har tagit hand om alla såna här simmande tränare. Så vi slipper hålla på med dem. Nej, jag gjorde det när jag grindade off-screen innan vi mötte den 8:e gymledaren. Så det var skönt att få dem i vägen så man slapp tänka på det sen. Men kan ni fatta det? Victory Road. Yay! Det finns en legendarisk till jag skulle kunna visa, men... Nej, den sparar jag till postgamet. Ja, kom igen. Oj, vi är nog snart framme. Japp, Evergrande City. Oh yeah. Fast det är inte mycket till stad, för det finns bara ett Pokémon Center. Självklart lämnar jag in Sharpedo i boxen. Och om någon anledning glömmer jag fullständigt bort att man behöver Waterfall där. Hur jag nu kunde glömma det, det vet jag inte, men jag gjorde det. Ja, jag är ju verkligen den smartaste personen i världen. I wonder. Okej, nej, det var inget. Nej, hej. Jag trodde jag hade tagit hand om alla. Damn you. Die. Speed up. Gas pedal. Gas pedal. Damn it. Kom och jaj, sådär ja. Nu är vi tillbaka här. Och den här gången går det lite bättre. Upp för det gigantiskt stora vattenfallet. Evergrande City, the paradise of flowers, the sea and Pokémon. Nice. Nice. Kan det vara Scott som står där till höger, månntro? Ja, det kan ju vara det, men man vet ju aldrig. Hello. Och där stack Scott. Dags att hämta ut typ varenda jävla HM-slav vi har. Ungefär. Får se, vi behöver Flash, Strength, kanske Rock Smash. Och det är väl ungefär dem. Här, jag kom på att den enda HM-slaven jag behöver med mig är nog Castform faktiskt. Tror jag. Ja, banne mig. För att Swampert kan ju Strength och Aggron kan Rock Smash. Så det enda jag behöver med mig är flasharna. Nej, just det, jag behöver Waterfall också. Damn it. Åh, vad trött jag blir. Why you do this? Nåväl. Tyvärr, Swampert, du får bli lämnat. Goodbye. Tror jag, för jag gav Sharpedo Strength, va? Strength Dive Waterfall Surf, bra. Sen behöver jag ju den här flashern också. Vem behöver jag minst här egentligen? Hej då, Magneton. De två som jag lämnar i boxen nu, de kommer jag ju grinda upp off-screen sen. Jag hatar att man ska behöva så jävla många HMs på... I Victory Road. Det suger.
hatar det. Okej. Nåväl. Nu kör vi. Victory Road. Oh shit, son. Son. Boy. Nu kör vi. Tagga. Låt mig bara... Okej, nu måste jag bara tänka här. Skitsamma. Oh shit, det är Wally. Wally. Men det jag gillar med Emerald, det är att man möter Wally i början av Victory Road. Så att, så att man bara kan gå ut och hela sen. För i Ruby och Sapphire, där möter man honom i slutet av Victory Road. Så det är jobbigt. Så du börjar med Altaria. Nåväl. Låt oss hoppas att den Altarian inte har Earthquake. För om den har det så är det tråkigt. Ja, och så missar jag Rock Tomb. Mm. Jag missar Rock Tomb. Det har jag aldrig hänt för. Åh. Jag får panik. Men... stopp. Woohoo, jag träffar en attack. Yay. Som jag borde ha träffat för typ 2 runder sen. Men nej. Stöd jag blir. Okej, det här funkar inte längre. Först och främst. Bli av med paralyzationen. Så nu kanske vi faktiskt kan göra någonting här. Om jag inte missar, förstås. Varför händer sånt här alltid mig? Och så kommer jag bli paralyzed igen. Se. Det var ju väldigt svårt att gissa att jag skulle bli paralyzed igen. För av någon anledning så trollar alltid det här spelet mig. Alltid. Jag blir alltid trollad hardcore. Men ja. Det är sånt man får leva med. Så jag och Wally har skaffat sig ett helt lag nu. Eller ja, inte helt. Han har bara 5 Pokémon. Men ändå. Han har skaffat sig ett lag i alla fall. Och... så han har... Altaria. Roselia. Altaria. Roselia. Delcatty. Gardevoir. Och Magneton. Jag tror det är de han har. This is gonna suck. Assist. Och så blir det safeguard. Haha, ägd. Och så blir jag ägd tillbaka. Okej, det här funkar liksom inte. Jag kan inte vara paralyzed. För då blir jag alltid fully paralyzed. Och det är så jobbigt. Det är vad jobbigt. Men jag tror inte den här Delcatten kan göra så mycket mot mig. Yeah, citrus berry, woohoo. Wow, jag träffar en Iron Tail. You know, Wally healer. Jag har faktiskt glömt. Okej, det gör han. Men han har fått en defense drop. Så det är väl bra.
Jag fattar inte varför defense och drop i en följd inte går att säga. Det blir liksom bara drop. Och det är ju som jag sagt innan, det går inte att prata engelska om man är torr i munnen. Det är helt omöjligt. Magnetar. Jag använde fel attack. Jippi. Men, ingen större skada skedd. Gardevoir. Gardevoir. Are you fucking kidding me? Nu, inte double team, seriöst. Kom igen Wally, du är bättre än så här. Använd inte double team. Nu kommer jag missa alla mina shadow balls. Men jag träffar den första. Är det här seger för mig? Japp, det är det. Och vi besegrar Pokémon Trainer Wally. Skäljes. Tack så hela. Lol. Lol. Låt oss raskt gå vidare. Jag skiter i hur långt det här avsnittet blir. Vi ska ta oss igenom Victory Road idag. På något jävla vänster ska vi lyckas att ta oss igenom det här stället. Har ingen aning om hur, men vi ska lyckas. Possibility. Åh, jippi, du har en Magneton. Yay. Why? Why you do this? Stop. Kul. Kul. Haha, jag flabbar ihjäl mig. Kul. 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 Kul liv. Varför använder du lockon två gånger i rad? Mack. Magic. Nej, det finns inte mycket annat jag kan göra. Nej, gör inte så här mot mig. Ja. Dö. Tack så mycket. Dags för en full heal till. Okej. Max Elixir. Kan ju vara användbart sen. Det vet man ju aldrig. Och jag upp hit är rätt håll, by the way. Det var bara sidogrejer där borta. Oh. Aj.
åh gud, hon har bara en Roselia. Då borde inte det här vara några större problem. Kan man hoppas på i alla fall. Så där, ja, det gick ju bra. Och här kan det vara väldigt bra att ha flash. Inget måste, men väldigt bra. Nu måste jag bara komma ihåg vilket håll jag ska gå åt också. Jag tror ärligt talat att det här är en av de svåraste Victory Roadsen. Jag ska vara helt ärlig. Jag kommer inte ihåg någonting av Victory Roaden ifrån Diamond, Pearl och Platinum. Jag kommer inte ihåg någonting ifrån den Victory Roaden alls. Jag vet inte varför, men det har bara försvunnit i minnet på mig. Trots att jag spelade de spelen väldigt mycket när jag var yngre. Så jag fattar inte varför jag helt har glömt hur de är liksom. Bara försvunnit. Alla andra Victory Roads kommer jag ihåg typ. Men inte den. Och kom igen. Tränarna här inne. Det borde jag kommit ihåg, men det gjorde jag tydligen inte. Tränarna här inne brukar använda full restores. Vilket är störigt. Än så länge går det ganska bra för mig. Men det är för tidigt att säga om det kommer gå bra eller inte nu. Pep upp. Yay. Ska bara se. Aha, en ultraboll. Jippi. Precis vad jag behövde. Eller. Jag gick fel håll någonstans. Whoop de fucking do. Hopp. Joink. Aha, det var hit jag hade kommit annars. Okej. Du. Oh shit, tränare från ingenstans. I'm getting stage fright. Oh no. Stackars gubben då. Jag kan inte använda Shadow Ball, så det får bli Slash. Om den inte använder Double Team då förstås. Varför ska allting och dess mamma använda Double Team? Tur att jag har Aerial Ace i alla fall. Så att jag i alla fall kan göra någonting. Jag tittar inte, så jag har ingen aning om vilken Pokémon han skickar ut. Så jag kommer bara skicka ut någon nu, för jag har ingen aning. Hoppas det här funkar. Oh shit, det här funkar inte. Då byter vi.
Så använder den Iron Defense. Nej. Det kommer dröja fler evigheter nu. Nu kommer det dröja flera evigheter. Men, det är bara att spamma Earthquake tills den dör helt enkelt. Nu kommer han använda en full restore. Så ja, nu har vi en Kadabra med plus 4 defense. Vad kul! I och för sig, jag tror inte plus 4 defense kommer hjälpa den här Kadabran så mycket. För Kadabra har ju typ ingen defense till att börja med. Okej, det hjälpte den lite. Men ändå inte så mycket. Psychic. Nej, Victory Road. Alltså, när det gäller tränarna så är nog den här Victory Road en av de svårare. Han kommer hela, bara... Japp, precis. Det var ju det jag visste. Jäkla Mawile. Om jag inte har sagt det så är Mawile en Steel-type. Jag har för mig att vi har mött den innan, men jag vet faktiskt inte. En Steel-type som i sjätte generationen blev en Steel- och Fairy-type. Ja, vilket håll nu då? Jag tror jag måste göra lite healing också. Använder inte jag Super Repels precis? Eller gjorde jag inte det? Nej, tydligen inte. Hepp. Ja, man kan möta vilda Larons här inne. Kul va? Man kan möta Golbat, Hariyama, Laron och sen säkert någon mer som jag inte kommer ihåg. Oh. Vilket håll nu då? Fu. Okej, det fanns bara ett håll att välja på. Höhö. Det här funkar ju perfekt. Cotton Spore. Nej. Nej, bara nej. Ninetales. Yippie. Nej, jag inte har min water type med mig. Yes. Perfekt. Tur att jag Earthquake här. Ninetales är så majestätisk. Kyobi. Så när. Tropius. Nej, man blir knäpp på den här Victory Roaden om jag ska vara helt ärlig. För det känns liksom som att den aldrig tar slut. Och sen är det lätt att gå vilse också. Det är, alltså, speciellt här i det här området. Jag vet liksom aldrig vart jag ska gå i det här området. Vilket stör mig.
Ja, jippi. Det här funkade ju jättebra. Shit. Låt mig gissa, jag kommer bli bränd. Åh, oh, härligt, jag blev inte det. Så använder du inte Tri-Attack igen. Fast i och för sig, i den här generationen så är väl Tri-Attack en av de starkaste attacker liksom. Jag blev frozen. Jag blev frozen. Den här striden kommer dröja 100 år, så det är lika bra att göra så här. Så ja. Rock smash. Fuck. Dö. Electrode. Ja du. Jag har ju earthquake, så varför inte? Maiden har tagit ganska mycket stryk, vilket är tråkigt. Shiftry är en dark och grass type. Det är Nuzleafs utveckling. Och ja. Vad kan man säga om Shiftry? Vet inte, dess design är faktiskt ganska intressant. Nej, jag har aldrig riktigt förstått mig på Shiftry. Healing time. Så ja. Och vi hittar en full heal. Vad trevligt. Nåväl, låt oss se vart vi ska härnäst. Inte ditåt i alla fall. Jäkla tur att jag har flash. Det här måste väl ändå vara rätt håll. För om det är något tv-spel har lärt mig, så är det att om man ser fiender, då går man åt rätt håll. Nu kan man inte kan kalla de här fiender så direkt, men ändå. Hepp, då byter vi ut igen då. Men mot vad? Ingen av mina kan göra någonting mot en Skarmory. Plus 2. Plus 4. Stopp. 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 Så ja. Och plus 6. Shit. Jag vet det här är drygt, men jag måste. Det här är typ min enda chans. Nu har den ökat sin defense också. Det suger. Det här gör ju seriöst ingenting. Åh, oh, där då. H&M avslutar jobbet. Fuck. Crit. Damn it. Maiden, gör någonting. Jag har ingen aning om vad, men gör något. Den har ökat sin defense så jävla mycket ju. Åh, jag hatar att möta Skarmorys när man inte har en Fire-type eller Electric-type med sig. Men äntligen dog den. Okej, nu är det verkligen dags för healing. Jag har revives, va? Ja, 11 stycken. Perfekt. Och sen ifall jag behöver någon att offra någon gång. Jag vet, det är väldigt elakt, men ändå. Då kör vi vidare. Den striden var irriterande. Och här har vi en dubbelstrid. Nice. Låt oss hoppas att ingen av dem har en fighting type. För då dampar jag loss fullständigt. Okej, vad har vi? Claydol och Medicham.
Självklart har vi en fighting type. Jag kommer helt att fokusera på fighting typen här. För jag vill bli av med den så fort som möjligt. Bra, den dog. Perfekt. Wow, och den Claydalen kommer bli träffad med en Nidalar. Perfekt. Så att, ja. Lady Gaga fick precis Levitate och Claydalen fick Sandveil. Så jag har Levitate så de kan inte träffa mig med Ground Type Attacks. Det är ju nice. Låt oss bara döda den saken. Woho, nivå 48. Nice. Haha, jag har Levitate. Men Kesha däremot, inte lika lyckligt lottad. Aj. Vilken är Victory Road, tycker ni är den svåraste Victory Roaden? För mig personligen är den här Victory Roaden den svåraste. Men vilken tycker ni? Det är det som är frågan. Damn it. Yes, flinch. Underbart. Det var den striden. Jag får en känsla av att vi börjar lite smått i alla fall närma oss utgången. Tyvärr bara lite smått. Nej men om jag ska vara helt ärlig så tror jag att vi är relativt nära nu. Kecleon. Ja, oh, vad är det med mig att få critical hits och döden och saker i ett slag? Nåväl. Wailord. Trevligt. Ja, oh, det där var Wailord. Det är Wailmans utveckling. Det hör. Nähe, jag har liksom bara inte använt en någon gång nu. Graveler. Snacka om att hans team var svagt mot grass types. Men jag ska inte säga något om mitt är jättesvagt mot fighting types. Och det roliga var att jag tänkte inte på det förrän teamet nästan var fullständigt bara oj, nu har jag många som är svaga mot fighting. Från början tänkte jag inte ens på det. Okej. Så väg är vi nu, lille du. Jag kommer gissa på uppit. TM29 Psychic. Så ja, här hittar man Psychic. Okej, då ska jag ner hit i alla fall. Men frågan är vart? Upp för vattenfallet eller ner? Upp. Har jag gått runt i en cirkel nu? Jajamän du! Jag måste ha valt fel väg. Aha, just det. Ups, ner hit. Sen kanske jag är hit. Nu är vi på ett nytt ställe i alla fall. Med en dubbelstrid.
Så vi går åt rätt håll i alla fall. Nice. Aj. Jaha, då blir man confused också. Jaha, det är nice. Hehe. Jag hatar att bli confused. Det är det värsta som finns typ. Wow. Jag träffar en Iron Dale. Woohoo. Det är helt otroligt att jag lyckats träffa två Iron Tails på raken. Helt otroligt. Det är ju helt otroligt. Och jag missar. Nice. Så där, ja. Jag har ingen aning om vilket håll. Ännu fler tränare. Whoop-de-doo. Alltså jag tror att den här Victory Road är svårast för mig. Därför att det är så många tränare. Och det gör liksom så att, utan att man riktigt egentligen tänkt på det, så försvagas ens team bara mer och mer desto fler tränare man möter. Ja, ja, det här kommer ju gå så bra. Jag offrar min castform. Oh. Nej, jag vill bara kunna byta in något utan att ta skada, typ. Ja, ja, Iron Defensar du hur mycket du vill. I don't care. I love it. Haha, nu kommer dina Fire-type-attacks inte göra lika mycket. Lol. Can't touch this. Do. Powder snow. Jag får med powder så snow kan sänka något. Men jag vet inte om jag har rätt för mig eller fel för mig. Okej, låt oss bara. Surf! Dammit! Surf! Wow! Jag är på 10 nivåer under och i och med regnet stab super effektiv så lyckas jag döda. Awesome! Medicham däremot. Det är lite värre. Dö. Ludicolo. Hola. Me llamo Ludicolo. Salsa. Så ja, det här är Ludicolo. Det är en water och grass type. Jag hatar att möta den här saken. Låt mig gissa double team. Nej, astonish. Bra. Hade du använt double team så hade jag blivit så jävla förbannad. Ett litet tag så trodde jag nästan att den inte dog. Jag bara nej. Men sen dog den och jag bara yes. Tack så mycket. Är vi ute snart eller? Var är vi?
I'm lost. Vänta, det var ju där vi gick. Oh my lord. Nu har vi gått runt i en cirkel. Cirkel. Hopp. Då svängde jag fel någonstans. Ska vi väl hitåt stället då? Ja, det här ser mer rätt ut. Åh, vad det här drar ju tid. Ja, vi är snart ute. För nu känner jag igen mig. Det här är det här är liksom slutspurten. Det är sista sträckan här nu. Tagga! Karaktären, inga problem. Pelipper, däremot lite mer problem. Nej, jag har inte riktigt någonting att döda en Pelipper med. Nej, skitsamma. Jag ska upp plus 3, plus 4, plus 5, plus 6. Jag är på plus 6 nu. Yes, dö. Åh, dubbelstrid. Coolt, då kör vi, tagga. Åh nej, vilken jobbig combo. Gud. Ja, Guard War skillswappar någon, men jag såg inte vem. Jag vill bara ta hand om den nu. För jag vill bli av med den. För den skrämmer mig. Den har Ice Beam. Oh. Ah, damn it. Nej! Jaha, Guard War använder skillswap på slacking. Ja, ah, okej. Då fattar jag. Du måste ut härifrån. H&M. För att, varför inte liksom? Skitsamma. H&M kommer dö i alla fall, så. Åh, vad nära. Oh my lord. Nu blir det alldeles för mycket här. Faint attack, dig. Visst, det är full restore. Jäkla skit. Fuck. Jag är körd. Det är här jag förlorar. Och jag som var så nära. Åh, oh, damn it. Jag som var så nära. Och så dör jag i slutspurten. Nice. Nej, det kan inte hjälpas. Vad såg jag? Jag såg en Max Potion. Där är du. Det kan inte hjälpas. Och du bara smashar honom. Finally. Dusclops. Men först måste jag hela lite. Solapop. Och du kan ju bara göra någonting. Typ Irontaila honom. Så har den Aerial Ace också. Och nu blir släkingen av med sin True Wand. Sacrifice your body. Ja, det där funkar ju. Ja,
Hemskt vad alla använder skillswap överallt. Jag har inte reda på vem som har vilken ability längre. Någon lowfaller around i alla fall. Jag har ingen aning om vem som har vilken ability just nu. Jag har absolut ingen aning. Och kom igen. Dammit. Vi vann. På något jävla vänster vann vi. Och vi är Evergrande City, andra sidan tunneln. Oh my lord. Entering Pokémon League, Center Gate. Oh my god. I nästa avsnitt så tar vi hand om The Elite Four. Är ni taggade? Jag är taggad! I alla fall, det här är Glad och Sur som säger tack för att ni tittade. Hej då. Bye.